är vi ute och lyssnar på isens sång. Det är så häftigt. Det är verkligen, alltså du håller med om att det är båda de bästa ljud vi vet. Jag tror inte riktigt att kameran kan uppfatta de här ljuden så bra som det hörs i verkligheten. Tyvärr. Men jag har försökt i alla fall. Jag kan inte prata nu med det. Idag är det söndag den 13 november och idag har jag och Johan varit ihop i ett år. Så jag tänkte överraska honom med lite frukost, så jag bakar frukostbullar.